Under tisdagen var Ledin en av dem som gästade programmet Allsång på Skansen med Sanna Nielsen. Sanna är känd för sin positivitet och öppenhet gentemot de gästande artisterna och brukar allt som oftast ha en liten pratstund med dem. Efter att Ledin framträtt med sitt första nummer går han under folkets jubel fram till Sanna och hon ställde en fråga där svaret till och med chockade honom själv. Hon frågade hur många låtar han tror att han skrivit under sin långa musikkarriär. Jag tror jag har spelat in runt närmare 25 album så 250 låtar någonting borde det vara, svarade Ledin. Men det verkliga svaret förväntade han sig inte, du jag kan säga dig att det är 403 låtar som i alla fall är, Stim berättade Sanna Nilsen och Ledin såg väldigt chockad ut. Men det fortsatte hetta till. Sanna Nilsen avslöjade nämligen att Thomas Ledin även skrivit musik under pseudonym. Det vill säga under ett falskt namn, vad säger namnet Jonas Moberg dig? Frågar Sanna. En något motvillig Thomas Ledin erkände då, ja, det är jag. En pseudonym, Jonas det var min farfar och Moberg det var min morfar, så det var en liten homage till dem. Han berättar att Jonas Moberg bland annat skrivit låten, Snabbköpskassörskan.